Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist-TV. Nu tar vi oss till Stockholm och Fjäderholmarnas bryggeri och deras nya Spring Goose. Och det är en pale ale. Och det är enligt bolagets hemsida rosmarin, ananas, grapefrukt, ja, lite så åt det hållet så här. Och sen var det 5,6, ja, en 33. Och vi kör detta, en öl och whiskymässa. Så, det är bra. Så. Ja, gå som apa på bolagets hemsida. Pejla el på burken, så ja. Klar och här är lite ipaktig ska jag säga. Härligt. Skulle jag vilja ha lite mer juicigt, men eller inte juicigt, men hazy i alla fall. Ja, vi doftar. Rosmarin, ananas. Men det här är lite klassiskt, lite gott. Bara vattnas i käften och dricker grann, det dricker jag på 5 dagar. Ja, men vi hugger in. Hej. Lite bäsk, lite pepprig, lite vitpeppar, lite kryddigt nästan. Det är rosmarin kanske. Ja. Men det är lite en vårkänsla, lite blommigt nästan. Ja, men inte så där platt och ipig som en vanlig typ Jämtlands IPA så. Utan ha lite mer karaktär och lite blomster och lite kryddigt och fruktigt. Som en treenighet av blommigt, fruktigt, kryddigt och en säng av pepprigt. Ja, skaplig alkoholhalt också. Salonsberusad redan. Nej, men typ. Men gud. Det var så roligt att det var ju den och så var det den finska ölen jag har köpt. Och vår äldre från Mora Bryggeri som jag beställde. En till. De fyra tänkte jag beställa. Men jag sket i det och så beställde jag Mora Bryggeri och en till. Jag har tappat trådarna. Men de fanns på bolaget så då tog jag de som jag missade att beställa då. Men nu finns de på mitt lokala. Fan, då tar jag in dem och köper dem. Jag tänker att nu är det hans hand. Så ja, kul. Men jag gillar den här. Jag är lite mer för fruktig. Men jag tycker att den går ner här. Bra. Så, ja. Schysst. 4,25 på den tror jag. Lite högre tycker jag. Det ska den ha. Skål på gott sätt.